Nej, jag tänkte berätta vad jag tänkte göra idag. Dels är det att förkorta ner växelspaken lite. För att när man har backen i, då slår han i ratten. Sen ska jag flytta lite på kopplingen. Den här alltså. Det ser så jävla fel. Nu ska vi få den här sidan. Det är bromsen där. Men jag hade tänkt att göra exakt samma sak på även på kopplingen också. Det ska jag göra. Så jag har tagit ut en bågfinsåg. Jag har tagit fram. Och sen lite borrar. Och sen en borrmaskin. För att jag hade tänkt mig att borra i originalbromsen och sen sätta med såna här på baksidan såna fast här uppe jag hade tänkt att dra igenom så jag borde få vara lite hål i den. Det är egentligen skit också, men bara att det håller. Det är det jag ska göra. Då blir det så här att du lägger ur växeln. Och bara ta bort all silvertejp igen. Som jag har lagt. Nej, det behövs för... Eller det behövs för fan inte. Den markeringen är här. Vad jag faktiskt tänkt att spara på. Det kommer bara på rent spontant att du vill göra någonting. Och då gick jag ner i källaren och letade efter en bågfingersåg. Och sen lite borrar och lite borrar då. Jag tänkte att jag springer upp och hämtar mycket slip för en stund. För att stå med en bågfil. Ja. Skitsamma. Nu står den med sågen. Spaken bara glir runt som... Nu kanske man väcker halva överlag. Grannarna, men det... Då får det vara så. Jag vill ha saker och ting gjort. Som jag säger att jag vill ha gjort också. Hur vad jävlar ska det bli där också? Den här behövs ju inte dra ur sågen. Till
Ja, det räcker väl. Hon ska stå här och kapa. Så jag har blivit lite missbildad när jag har stått och stått. När jag har stått på det. Så ja. Och det här uppe jag började. Med bågfinsågen. Men sen. Vart man inte så fin. Efter jag har stått på den. Så. Och sen jävla bärst av den här. Bäst. Hoppas att det funkar nu då. Sådär. Tror man funkar. Nähä. Funkar inte du för mig? Tydligen så har jag dragit på fel ström till ytterbelysningen här uppe. Så förhoppningsvis så funkar det nu. Så. Ja. Ni får stå här då. Här uppe. Men fan. Ingenting är rakt på det här. Inte långt ifrån eller? Lite bit kvar bara. Den här låten är fan inte tyst heller. Så här mycket tunga bort ungefär. Ja. Kommer fast åt helvete. Här är ändå en nykapade. Jag testade faktiskt lite innan. Hur ska det se ut? Det är det som jag behöver göra nu. Jag kommer fortfarande vara i höjd, i en bra höjd, för att kunna växla. Det enda som jag tagit nu, det är typ den här. När man kör med så. Fast jag växlar bara sådär, ja.
Och det är ändå problem och problem, du vet ifrån om det, men då förut så tog han ju inte på backen ordentligt. Så var man ju tvungen att bolla upp den hela tiden. Alltså jag hade med att ta honom lite längre. Lite längre här då. Jag som egentligen hatar att tejpa spakar. Fast om man behöver... Först om man vill ha det så bra, då ska man fan göra det ordentligt. Men sån är inte jag. Som jag söker ordentligt, jag gör lite själv bonnemäcke. För att bonnemäcke gör saker och ting bättre. I vissa situationer bara. Inte alla. Fast det är hälften utav vissa funkar. Så. Där har en bitjävel här ute. Då var vi inte så glada på bäs. Och ni hade så här, ni hade långspak innan. Så släpp. Men de klagar ingenting om att jag har sportrött i bilen här. På vissa. Vissa besiktningar klagar också på det. Faktiskt jävligt ontet. Om ni frågar mig. Alltså. Ja, då går jag lägga i backen utan problem. Så. Jag har varit lite smått halvt ivrig. Så jag börjar lite. Jag har kommit på ett sätt. Det är de här bak. De ska sitta bak här på. Här på ska de sitta. Då hade jag tänkt att köra ett hål här uppe. Men det var bara lite halvt drygt. Och sätta dit dem på plats. Och få dem att bara stå still där. Eller bara still där med salta. Minsta lilla rörelse alltså. Inte jävlas nu. Snäll tack. Och den ska också på där.
Sen att du är med förut. Och det höll faktiskt ett tag. Men sen när man skulle, typ om man skulle tvärnita eller någonting sånt där. Då flög man av. Ja, det som gjorde mig lite halvsur. Så ska de ju sitta. Så. Jag ska skruva loss det där igen. Borra ett hål. Så nu har jag borrat ett hål. På baksidan, eller genom här. Som, ja, kanske inte syns, men där. Så. Så nu kör jag bunt och mutter. Ja, bunt och mutter på ena sidan i alla fall. Egentligen så ska man ha den här också på baksidan. Men jag testade kring och kroka mig fram. Det gick inte att ha det. Det var bara bra att jag gjorde det där hålet egentligen. Så, vad ska man säga, så nu kommer du att sitta. För att jag hade jämt problem med att jag aldrig satt fast. Flytta lite på kameran. Så. Så nu sitter bromsen på plats. Äntligen. Och sen nya kapade handbromsen, eller handbromsen, nu jävlar. Växelspaken. Så nu går det att koppla, växla, bromsa utan att den glider av. Och gasen. Så nu ska jag bara upp med vinkelslipen. Så ringer det borta. Sådär. Så jag ska upp med vinkelslipen nu. Men det här var allt för dagens vlogg. Glöm inte att gilla, dela och lägga en kommentar. Och så hörs vi imorgon. Hela så vidare.